Birgitta? Birgitta? Är den uppe? Det är skönt att ha spåret för sig själv. Hur långt sprang du? 2 varv. 3 då. Sov mamma eller? Gå in och ät lite frukost. Du då? Jag måste till sjukhuset. Men jag har bakat. Ja, jag såg det, gumman. Jag tog med mig lite. In med den nu. Och cyklar nu, men har vi inte lite viktigare saker att göra än att leta rätt på någon underbegåvad sjuksyster som har gett felspruta till en patient, eller kanske har gett felspruta till en patient, dessutom en döende patient. Döende eller inte, så kan någon faktiskt ha tagit livet av den här patienten. Det fanns en tom morfinspruta i rummet, så frågan är ju vem eller vilka som har varit där. Hörrni, sjukhusledningen är på tårna nu efter det här barnläkarfallet där om året. Och jag menar, vi från vår sida vill ju inte heller hänga ut en oskyldig doktor eller läkare igen. Om det eventuellt skulle kunna öka ditt intresse för den här saken, så kan jag berätta att patientens son tror inte att det här var ett misstag. Och förutom sjukhusets anmälan så har han gjort en egen. Så jag tycker att du ska ta och prata med honom när den där har verkat. Hörrni, som sagt, inga skandaler, inga läckor till pressen. Okej? Okej. Med fingeravtryck på sprutan då? Nej, det finns inga. De har såna här plasthandskar när de gör såna här saker. I alla fall den vi söker.
Aida, du kan väl plocka fram vad vi har om patienten. Den här Birgitta Lindvall och hennes läkare Johan Fors. Sen kan du lämna materialet till Gunvald. Vi tar rättsmedicin på väg till sjukhuset. Oskar! Ja, ja, ja. Ska du verkligen jobba när du är så bakfull, Gunvald? Jag är ledsen om jag gör det besviken. Jag är inte bakfull. Jag har legat upp och läst en bok hela natten. Det är en mycket bra bok för övrigt. Den handlar om de sista åren i det kalla kriget. Du vet vad kalla kriget var? Det var på den tiden ryssarna var skurkarna till araberna. Gunvald. Jag kan läsa bara inledningen så jag förstår. Gunvald. Får man ha lite jävla ont i huvudet i det här landet utan att det blir ett jävla liv? Går det bra? Birgitta Lindvall, 61 år, vårdades på neurologen. Dödsorsak? Syrebrist. Hon har kvävts? Jo, vilket är inte alls konstigt om man har ALS. Det är det som händer till slut. Utan hjälp av morfin? Mm-hmm. Där satt hennes venkateter. Och doseringslocket var öppet, så det kan ju hända att hon har fått någonting. Men det är ju så att folk dör alldeles av sig själva också. Det tar några dagar innan ni får resultatet. Ska vi äta lunch idag? Jag tror inte att jag hinner det tyvärr. Men hemskt gärna någon annan dag. Oj, stör jag? Men, hej! Det här är Martin och det här är min man, Rolf. Ja, hej, hej. Polis, antar jag. Ja, just det. Jag tänkte fråga om vi skulle kunna titta på den där soffan som... Men ni kanske arbetar. Så. Nej då, vi är klara. Vår dotter håller på att flytta hemifrån, så... Det är mycket att tänka på då. Ja. Jag går och byter dem. Vi kanske kan köra det någonstans. Nej, tack så mycket. Det behövs inte. Säkert? Ja, nej, jag har en bil som väntar utanför. Kommer du. Hej. God morgon. Du, vad dricker du hemma? Är det italienskt? Ja, det tror jag väl att det är. Men du, testa arabiskt istället. Det är mycket, mycket godare. Jaså? Mm. Jag tror det brukar vara kryddat på något sätt. Nej, eller det finns utan i alla fall. Men på nätet. Men jag kan beställa till dig om du vill. Visst. Ska vi komma igång här då? Ja, då kanske vi ska börja med frågan om espressomaskinen. Yes! Det är bara 300 ifrån nu. Alla har lagt på sistone. Sven? Som alla vet så dricker jag te, så jag förstår inte vad... Av solidaritet. Och så får du gladare arbetskamrater. Kan inte det vara värt något? Okej, hörni. Vi får in en ny patient idag. Man? Johan, jag skulle behöva byta ett par ord med dig. Okej. Du var ansvarig läkare för Birgitta Lindvall. Ja. Jag reagerade ju redan när jag hörde om den tomma sprutan. Blev... väldigt förvånad när jag fick veta vad den innehöll. Morfin? Ja. Skulle vi kunna få se på hennes journal? Visst. Skrivit ut. Hon skrevs in här för 2 månader sedan. Hon klarade sig inte hemma längre. Hon hade ett ganska snabbt sjukdomsförlopp. Men inte så snabbt så att hon var direkt döende. Nej, hon hade en akut lunginflammation nyligen, men den höll hon på att återhämta sig ifrån. Men krävs det inte intensivvård då? Jag menar, om man har ALS så får en lunginflammation. Hon hade tydligt motsatt sig det. Hon vill inte ha respirator. Det är varje patients rätt att bestämma det själv. Och så avled hon den 12 juni. Arbetade du då? Hur länge?
till 9. Och sen åkte du hem? Ni får ursäkta, jag förstår att ni måste ställa de här frågorna. Jag ska självklart svara, men det här känns ganska obehagligt. Jag åkte direkt hem, det kan min fru intyga. När var sista gången du hade kontakt med patienten? Och sen när vi dö... Jag skulle säga att det var vid 6:30. Vad var anledningen till att du var inne hos henne? Det gällde faktiskt hennes son. Han ifrågasatte det mesta vi gjorde här. Hon var generad över det och ville be om ursäkt och hans vägnar. Det var inte första gången. Ifrågasatte på vilket sätt? Man kan väl säga att han inte ville inse att hans mamma var obotligt sjuk. Vill du ha kaffe? Vatten? Nej, tack. Hur mår du? Hur tror du att jag mår? Jag vet inte. Berätta. De har tagit livet av min mamma. Jag visste det från början. Jag visste att hon skulle dö där inne. Det hade aldrig hänt om hon hade fått vara kvar hemma. Men hon skulle ta hand om henne då? Jag. Hon hade bara mig. Men var det inte bra att hon fick professionell hjälp? Hon var ju svårt sjuk. Där inne blev hon det, ja. Svårt sjuk. Innan var hon bara sjuk. Det var väl ingen som tvingade in henne där? Jag menar, hon hade väl en egen vilja? Ja, det hade hon. Men det spelade ingen roll. För han snackade om kul henne, den där jävla läkaren. Vem? Johan Fors. Hon var rädd för honom. Hon vågade inte säga emot. Mamma blev bara sämre och sämre och sämre där inne. Och sen tog han livet av henne. Jag har bevis. Han undvek mig. Både när jag var där och besökte mamma och när jag försökte få till ett möte med honom. Jag fick skicka det där säkert 10 gånger innan han svarade. Jag ser att du vill ha henne utskriven. Läs svaret. Det står ju där. Det står vad han tänker göra. Det beror lite på hur man läser det. Din mamma kommer inte att bli bra. Hon kommer bara att bli sämre. Mot slutet är den här sjukdomen väldigt plågsam. Då är det inte säkert att det kommer kännas så hemskt för henne och dö. Då kanske det till och med kommer att vara skönt. Skönt. Men det står ju här. Hej, det är pappa. Får jag prata med mamma? Hej, du, jag vill bara säga att lite grejer som har hänt här idag. Tänkte bara att du ska veta om du ringer någon. Att det inte är någon fara. Men det är nog bra om det är du som svarar i telefon. Vi kan ta det när jag kommer hem. Snälla. Det är en av mina gamla patienter. Jag vill börja med att säga att Johan är en mycket skicklig läkare och omtyckt både av kollegor och patienter. Så jag tror ni får leta ganska ordentligt om ni ska ertappa honom med några missar. Varken Johan eller någon annan här sysslar med dödshjälp. Det är ju en väldig skillnad på att lindra någons plågor och att göra slut på dem. Men nu verkar det ju finnas skäl att misstänka att någon faktiskt har gjort det. Av misstag är vållande till annans död. Avsiktligt är dråp. Och bägge är ganska allvarliga brott. Vi skulle behöva en lista på vilka som jobbade den 12 juni. Vilka som hade kontakt med patienten och framförallt vilka som kan ha varit inne i rummet. Absolut.
Det ska jag ordna. Då ska vi väl tacka för oss. Nej, inget på Johanfors. Eller inget som sticker ut i alla fall. Kollar du med Lex Maria-anmälningar mot sjukhuset. Senaste 2 åren, inga felbehandlingar. Bara några självmord. Och då bara några självmord? Ja, tydligen går folk hem och skjuter skallen av sig efter att ha fått ett dåligt besked. Fattar inte varför det skulle vara sjukvårdens fel. Sånt händer, vet du. Sjukvården gör fel ibland. Mm-hmm. Enligt Socialstyrelsen så ligger det på ungefär samma siffror på alla stora sjukhus. Patienten? Lärare i textilslöjd. Frånskild sedan 1982, inga andra barn. Hon hade väl följt upp med tokstollen, kan jag tro. Hon har ingen förmögenhet heller. Så om det var någon som dödade henne så var det inte för att få hennes pengar i alla fall. Det kanske var medkänsla. Medkänsla. Det är ett obekant ord. Jag började 8 på kvällen och då tog jag en runda. Och jag kommer ihåg att jag frågade Birgitta om hon ville ha ett glas vatten. Och så hjälpte hon att dricka det. 8? Ja. Vatten och inget annat? Nej. Hon var din patient hela kvällen? Ja. Nej, tack. Säker? Tack. Besökte du henne senare under kvällen? Nej, inte förrän jag såg att hon var död. Jag kom in i rummet och jag såg direkt att hon satt konstigt. I en konstig ställning. Så jag gick fram och då såg jag sprutan på bordet. Och att locket på PVK:n var öppet. PVK:n? Venkateten, som hon hade i armen. Jag visste ju att jag inte hade gett henne någon spruta. Och då gick jag ut och sa till Vibeke, läkaren som hade jouren. Vad tänkte du då? Visst att det var slarvigt. Man lämnade in till Tommy spruta efter sig. Så vad gjorde du? Jag tog sprutan med en pappaservett och stoppade in den i skåpet och bad Frida om att göra i ordning patienten. Och sen så ringde jag hennes son. Han reagerade ju inte så bra. Nej. Hur mycket har ni läkare med varandras patienter att göra? Det händer absolut att vi hjälps åt. Det är en frihet också för patienterna. Men Birgitta Lindvall hade jag bara kontakt med något enstaka tillfälle. Och inte alls på kvällen hon dog faktiskt. Johan, han var väldigt engagerad i henne. Hur då menar du? Jag menar bara att han verkligen vissa av oss tar med sig jobbet hem, ger sin privata nummer till patienter och anhöriga och svarar i telefon mitt i natten. Så. Är han en sån som skulle kunna lida tillsammans med sin patient så pass att han kunde hjälpa henne att dö? Det säger jag inte. Vad säger du då? Jag säger bara att han var väldigt engagerad. Thank you.
Johan Fors. Mm, ja, det går bra. Fint, hej. Vem var det? Det är polisen. Hon vill prata med mig igen. Imorgon. Ja, de pratar med alla. Men vad gör de om vi inte får fram något? Om vi inte får reda på vad som har hänt? Är det ditt ansvar ändå? Jag vet inte. Ja, men ta reda på det då. Ring en advokat. Ja, jag ska göra det. Du kan väl tänka lite på oss i alla fall. Vad fan menar du med det? För det första är du ju aldrig hemma. När du väl är här så är du helt frånvarande. Går du ju inte att kommunicera med dig. Du är ju helt borta. För att jag är så jävla trött så jag inte vet vad jag heter, ja. För att jag jobbar och drar in pengar så att du ska kunna hålla på med din låtsasutbildning 2 timmar i veckan. Fy fan för dig. Vi hade ett avtal, du och jag. Att vi skulle finnas där för Sofie båda två. Hon behöver oss båda två. Jag vet. Förlåt. Hon är så här nära någonting bra nu. Hon går på sina föreläsningar och visar till och med lite glädje över det. Förstör inte det. Det finns efterrätt nu. Tack Sofie, det var jättegott. Tid att ses en stund. Vi behöver prata lite bara. Nu svarar inte du, men hoppas att du hör det här. Jag är där 20 minuter. Okej, okay. Hej. Ja, han har ju inte stått och putsat fönster på bottenvåningen, om man säger så. Fallet var från hög höjd. Han såg bara något slå i marken. När han förstod vad det var så gick han till vakten som ringde larmcentralen. Sen knallade han väl runt lite här, vad jag förstod. Ja, han hade åtminstone vett att inte röra kroppen. Har du fått det där från? Kafeterian.
Jättegott, vill du ha? Det var han som släppte in Johan först. De stänger i repan 10 på kvällen, öppnar 5 på morgon. Däremellan får man ringa på en ringklocka om man vill in. Han har känt igen honom, men inte mer än så. Vi får kolla vilka avdelningar som vetter åt det här hållet. Alla fönster var stängda. Ja, Johan brukade gå hit upp för att ta en paus. Det var han ju inte ensam om. Men han skulle alltså inte jobba igår kväll? Nej. Vad farligt att röka. Hade han bil med sig? Ja, en Toyota. Står nere på parkeringen. Nycklarna låg i rockfickan. Gå igenom den sen. Ursäkta. Det finns fler här. Vi måste spärra av här uppe. Och hans rum på avdelningen också. Så att de som vill röka, de får gå någon annanstans. Vad är det som har hänt, tror ni? Vad tror du? Herregud. Man vänjer sig aldrig. Nej. Jag vet. Jag hörde om 2 unga poliser som hade att ge en familj ett dödsbud. Mannen i familjen hade omkommit i någon olycka. De åker dit. Ringer på. Frun i huset öppnar. Då den ene polisen säger: är det änkan Pettersson? Nej, det vet jag inte, säger han. Ska vi slå vad, säger han. Hej, jag heter Martin Bäck. Det här är Gunvald Larsson. Vi kommer från polisen. Är du... Mamma! Jag visste inte ens att han åkte hemifrån. Ja, han var ju inte här när vi vaknade, men det är så det brukar vara när han börjar tidigt. Han sa ingenting när han åkte. Att han skulle till sjukhuset. Nej, vi sov. Eller jag sov. Hur verkade han igår kväll? Betedde han sig annorlunda på något sätt? Det är klart han var upprörd över det här som har hänt med hans patient. Upprörd? Ja, eller oroad. Fan, Martin, vi pratade ju om det här. Det var ju precis det här som inte fick hända. Precis det här. Telefonen har ju ringt hela jävla dagen. Till och med rikspolischefen ringer mig och undrar vem fan det är som har klantat till det. Så vitt jag kan bedöma så har vi skött det här helt enligt reglementet. Jo, och det fanns... Ja. Lyssna på mig. Mm. Det fanns ingenting som tydde på att han var suicidal. Om det nu är det som har hänt. Okej, då gör vi så här. Nu ser vi till att stänga det här fallet. Och sen får vi fixa till en snygg historia till pressen med lyckligt slut. Förstår du? Ursäkta mig. Lyckligt slut. Först har vi alltså patienten. Birgitta Lindvall som avlidit av läkemedel hon inte skulle ha. Kanske. Ja, kanske. Men vi kan ju inte sitta och göra ingenting i väntan på en labbrapport. Och nu har... patientens läkare, Johan Fors, hittats död efter ett fall från sjukhustaket. Olyckshändelse eller självmord. Går vi på teorin att han har tagit livet av sin patient så styrker det väl misstanken om det senare. För mig räcker det med att han är van att stå på det där taket. Jag menar, han går inte upp och tänder en cigarett och så plötsligt råkar han bara snubbla till och ramla ner. De flesta av er har väl redan hört vad som har hänt. Men vi kommer att fortsätta att prata med var och en av er. Våra tekniker kommer att röra sig här på avdelningen medan ni arbetar. De undersöker arbetsytor, omklädningsrum och så vidare.
Jag hoppas att ni har överseende med det. Det vore ju bra om patienterna inte märker så mycket av det här. De behöver lugn och ro. Ursäkta mig. Beck. Okej, tack. Gunvald. Läkarna ordinerar, men det är sjuksköterskorna som ger läkemedlen till patienterna. Och ni har särskilda nycklar? Passerkort. Men så det är bara sköterskorna som rent fysiskt hämtar ut medicinen? Och har koll på hur mycket som finns då? Ja, vi inventerar förråden regelbundet, men det är klart någon millimeter koll, det är ju inte. Inte? Nej, vi borde pressade och undermannade. Det har väl inte högsta prioritet, om jag säger så. Är korten personliga? Ja. Så då kan man alltså se vem som har varit i vilket förråd? Och exakt vilken tid? Ja, det kan man. Då skulle vi behöva samla in och kolla de korten. Alla korten? Mm. Oskar Bergman, polis. Sara? Du, att samla in de här korten går inte, då kan vi inte jobba. Men jag skulle kunna försöka ordna fram en lista på hur de har använts och var. Hur lång tid skulle det ta? Imorgon. Okej. Först kommer jag inte att tänka på det. Han har både ordentliga blödningar och krosskador från fall, men det här är något annat. Ser ni? Föll han inte på gräs? Ja. Och där fanns inga stora vassa stenar eller något annat kantigt? Nej. Då fick han det här på något annat sätt. Innan fallet? Mm-hmm. Och den här skadan är dödlig? Men det skulle jag absolut säga att det är. Knappast självförvållad? Nej. Så då är det ett mordvapen vi letar efter? Ja. Tar du några till här, Samman? Ja, du hade något. Titta här. Det ser ut som blod. Hej Peter. Vi skulle ha pratat med dig en stund. Vill ni ha någonting? Kaffe? Jag har nybakta kakor. Det är bra. Vad är det som har hänt? Johan Fors, din mammas läkare, har påträffats död. Va? När då? Förrgår kväll. Vi tror att han blev mördad. Du verkar inte så förvånad. Jo. Inte ledsen åtminstone. Men det är klart, du verkar inte ha så mycket till övers för honom. Vem är svart? Sätt ner den. Vem är vit? Hon. Vem hon? Mamma. Vad gjorde du förrgår kväll vid midnatt? Jag var här. Vad gjorde du? Jag låg och sov. Var? Va? Var sov du? Vadå, jag bor här. Jo. Jag frågade var du sov. Vad fan menar du med det? Jag menar det jag säger. Var sov du? I vilket rum? Nej, det ser inte alls bra ut för honom med tanke på vad du har berättat, men det räcker inte till ett åtal. Men skulle han verkligen ha dödat Johan Fors? Varför var han så påstridig med anmälan i så fall? Han ville väl bara sätta dit honom? Bara. Om man är paranoid rättshaverist och är över 40 och sover i morsans säng så är man kanske beredd att gå lite längre. Då kanske man har lite svårt med gränsdragningar överhuvudtaget. Jo, men det gör den ju inte automatiskt till en mördare. Vi måste i alla fall kunna knyta honom till platsen åtminstone.
Helst någonting mer. Hur går det med övervakningskamerorna? Sjukhusledningen krånglar. Integritetsproblematik. Behöver du sätta lite mer press på dem, eller? Ja. Ska se vad jag kan göra. Mm. Hur är det med dig, Gunvald? Det är bra. Jag har en jävla huvudvärk fjärde dygnet nu. Annars är det bra. Var sitter den? Den sitter överallt. Här, pröva lite. Tack. Jag behöver inte ditt potatisökok. Blir det inte bättre så tycker jag att du ska söka för det där. Gud, tack. Nu känns det mycket bättre. Det är te faktiskt. Lite ingefära bara. Nå, hur gör vi med familjen då? Jag är på väg. Vem skulle det kunna vara? Det är det vi ska försöka ta reda på. Men nu måste jag fråga dig. Vad gjorde du när det hände? Jag? Det är ur ren rutin. Jag låg och sov här hemma. Ganska djupt. Jag har problem med sömnen så jag tog en insomningstablett. Var du också hemma? Ja. Och låg och sov? Ja. Måste Sofie sitta kvar här? Nej, vi kan prata sen. Känner du till om det fanns någon som ville göra Johan illa? Nej. Klart den här patienten som dog. Hennes son. Honom pratade Johan om. Han verkade inte må så bra. Flera gånger satt han i sin bil ute på parkeringen. Och då sjukhusparkeringen? Ja. Varför satt han där, tror du? Han bara satt där. Han bara satt där? Mm-hmm. Men inte kvällen då Johan dog? Mm. Nej. Du jobbar då? Ja, men jag träffade inte Johan heller. Men det kan vara för jag gick hem. Du gick hem? Ja, jag blev dålig. Jag kände mig illamående och så gick jag hem för att sova bort det. Vad var klockan då? Var vi i 11? På kvällen. Kom in. Tack. Jag ser här att ni hade en hel del kontakt. 15 sekunder långt samtal. Nej, jag missade samtalet. Jag hade min telefon i omklädningsrummet, men han lämnade en meddelande. Hur löd det? Att han ville prata med mig och var på väg till sjukhuset. Ja, sen ringde han igen efter en kvart, men du ringde inte tillbaka förrän 30 minuter senare. Nej, jag såg inte han hade ringt förrän jag kom hem. Och då försökte jag ringa till honom flera gånger. Men det ser ni väl där också då? Då svarade han inte. Nej, för det var ju för sent. Ganska sena samtal. Ni hade en speciell relation. Ja, det är jag väldigt glad för. Man måste ha väldigt tjock hud i vårt jobb. Men vi är inte med en människa. Vi skulle inte kunna orka om vi inte kunde prata med varandra. Men det måste ju gälla er också. Att vi inte är mer än människor. Det råder en del delade meningar om det. Nej, jag tror faktiskt inte jag hört någon skvaller från neurologen. Inte? Nej. Det är en ganska bra avdelning, tror jag. Folk trivs. Sällan några vakanser där. De har väl liksom inte tid att ställa till med några skandaler som på alla andra avdelningar. Så det här med kärlek på lasarett, det stämmer inte? Inte nu för tiden, det har vi inte tid med. Men det är klart att skulle det dyka upp någon urtjusig syrra så skulle jag ju kunna tänka mig något, kanske. Har du bestämt dig? För vad du ska äta, alltså? Jag lovar, pappa. Det är inte någon flickvän på gång heller. Tyvärr. Jo, jag har bestämt mig. Har du det? Ja, ta det vanliga. Snälla pappa. Du jobbar 12 timmar om dagen och så går du hit. Och så äter du samma mat varje gång. Vad är det för liv?
Martin? Ja, upp som en sol, ner som en pannkaka. Du ser för bedrövlig ut. Har du slut på bränsle? Det kanske man kan säga, ja. Du behöver ligga. Förlåt? Bola, nypas, skjuta råtta. Snälla du. Martin, titta på den här. Vad säger du om det här? Singelkryssning till Åland. Jag menar du och jag. Alltså lite sexvatten på kinderna. Ett dansgolv fullt med galanta damer. Det är bara 450 spänn all inclusive. Ja, men det är väl en lysande idé, Martin. Ska tänka på saken. Gör det. Amore, gamle man, annars dör man. Och kolla upp det där när vi är på sjukhuset. Är det någon sån här skiktröntgen eller? Skulle jag göra? Det är säkert. Ja, men så vet du vad det inte är i alla fall. Tack. Tack för omtanken. Jag har ingen hjärntumör, jag är trött. Du ser inte så jävla pigg ut själv. Hej. Nej. Emma har förkylningsastma. Ligger och hostar hela natten. Astma. Fy fan. Nej, förkylningsastma. Rätt med... Nu har hon feber också. Vi turas ju om och sova på soffan. Det är ändå frivilligt att skaffa barn. Ja, ändå är det någon slags mänsklig drift har jag hört. För en del av oss. Ja. Det var tydligen inte alla. Jaha. Var är inte Martin här? Han är nog på ingång. Ska du ha kaffe så länge? Nej, tack. Nej, det där jävla kaffe dricker man bara i nödfall. Då. Däremot kan du vara med och skramla till en sån här. Åh fan. Jag trodde annars att poliser jobbade bäst på dåligt kaffe. Det finns ingen yrkesgrupp som jobbar bra på dåligt kaffe. Jag är ledsen, jag har bara... Det går så bra med en sedel. Bättre. Du är ju chef.
Toppmodell. Mycket generös, Klass. Ja, självklart. Jo, men 500 kronor. Blodet på ventilationsluckan kommer från Johan Fors och avgjutningen stämmer med skadan. Det ser man. Jag har ringt och kollat med säkerhetsavdelningen på sjukhuset också. De har övervakningskameror i entrén, men inte på avdelningarna. Petter Lindvall då, vad vet vi om honom? En hel del faktiskt. Två gånger har han fått vård på Rosenlunds sjukhus för ångest och depression. 2007 och 2010 var det. 2004 dömdes han för hemfridsbrott och misshandel. Satt inne 3 månader för det. Plus att han är medlem i en jaktskytteklubb. 10-15% av de som har jaktlicens är psykiskt störda. Jag har jaktlicens. Vem misshandlar? En kurskamrat på Komvux. Kristina Lindström heter hon. Här har med det om ni vill se. Så har han ju mejlat Johan Fors också. Jag såg de där mejlen. De är inte så trevliga, men det är inte direkt några hot. Han har inget alibi. Han är våldsam. Han har varit i psyksvängen. Han har motiv. I alla fall enligt honom själv. Ska vi ta in honom? Ja, det gör vi. Sofie! Beck. Sofie, orkar du vända dig om, tror du? Känner du igen mig? Vad var det som hände? Du sprang. Träffade du på någon? Någon som skrämde dig? Eller gjorde dig illa? Nej. Du stötte inte på någon? Nej. Är det säkert? Mm. Men vad hände då? Jag kommer inte ihåg. Jag ska försöka vila lite, tror jag. Förmodligen har hon bara svimmat. Det är ju ingen omöjlig reaktion med tanke på allt som har hänt. Det ska väl i och för sig inte jag uttala mig om det. De är väl bättre på här, men... Har det hänt tidigare? Nej. Eller, jo, kanske någon gång i samband med hennes... Hon hade problem med... maten. Anorexia. Kan du sätta dig här så länge och vänta? Ge mig telefonen så kommer jag tillbaka snart. Jag har ingen skyldighet att ge dig den. Jo, du har faktiskt det. Annars blir det hindrande av mordutredning och det är inte alls bra, kan jag tala om för. Sätt dig där, nu får jag telefonen. Alltså, vad fan är det här? Jag har inte gjort något. Vad bra, då kommer det gå fort här. Får jag telefonen? Så. Ni kan inte hålla mig här. Sätt dig. Ge mig din telefon och jag ska se vem det är. Vänta här. Backa. Där. Martin. Hur går det? Ja, vadå? Vad har du? Du har sagt till oss att du låg hemma och sov kvällen den 14. Och så fick du ett sms från Folktandvården 23 och 26. Kommer du ihåg det? Nej. Du har inte fått så många andra. Inga, faktiskt.
Säkert att du inte kommer ihåg det. Va? Jag vet inte. Kanske. Minns du var du var någonstans när du fick det här sms:et? Jag var hemma. Nej, det var du inte. Du var i närheten av sjukhuset. Det kan vi se här. Varför ljuger du? Du är medveten om att vi kommer begära dig anhållen nu. Som misstänkt för mordet på Johan Fors. Det var inte jag. Kan du berätta för oss vad du gjorde då? Jag var ute med bilen bara. Och? Jag körde omkring. Nätterna, det är svårt att bara vara hemma. Körde vart? Runt. Runt? Ja. Vi ser att du var vid sjukhuset. Jag stod där på parkeringen ett tag, men jag var aldrig inne. Jag träffade aldrig Johan Fors. Hur visste du att han skulle vara på sjukhuset? Det visste jag inte. Följde du efter honom? Jag säger ingenting mer utan advokat. Jaha. Ja, sköterskan som jag träffade igår, Sara. Ja. Hon jobbar idag. Ja, men hon sprang iväg på ett ärende precis. Okej, har du hennes nummer? Där. Sara Nilsson. Ja. Men hon jobbar inte den 12:e när patienten dog. Ja, inte om hon inte står på schemat. Men det är klart hon kan ha missat henne, för hon är ny. Jag tror att alla vi som sitter här inne förstår hur förtvivlad man kan bli när man förlorar den man älskar mest. Jag tror att alla förstår att man kan bli väldigt arg också. Och inte vilja acceptera det. Tycker att det känns fruktansvärt orättvist att bli lämnad ensam. Och jag tror att vi alla förstår att man vill hitta någon att skylla på också. Och söka upp den personen och kanske tappa behärskningen, det har hänt det förut. Kristina Lindström till exempel, din gamla kurskamrat. Som du blev arg på för att hon inte besvarade dina känslor. Vad fan är det där? Jag tycker att hon fick betala ett ganska högt pris för det. Det där är ju 100 år sedan. Det fick väl du också? Det här är ju helt sjukt. Det är de som har tagit livet av min mamma. Du fick sitta i fängelse. Ursäkta mig. Vi gör en kort paus i förhöret. Kan du ta det där en gång till? Birgitta Lindvall hade inte ett spår av morfin i kroppen. Rosvaran har precis kommit. Så det var inte hon då av. Förmodligen av sin lunginflammation eller sviten av den. Dödsorsaken är ju densamma, syrebrist. Okej. Tack ska du ha. Kan du komma hit ett tag? Men visste du så att man kan blanda Ipren och Alvedon också för att få ner febern? Ja, det kan man. Bara man inte överskrider dosen. Nej, precis. Hur gammalt är barnet? En månad. En månad? Ursäkta. Sara? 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 Jag jobbade inte ens på den avdelningen, utan den som låg bredvid. Och jag skulle bara över för att hämta några kompresser. Vi hade slut på våra. Och jag hade sprutan i handen för att jag hade gett morfin till en annan patient. Och när jag går förbi hennes rum så ser jag att hon vänder och vrider på sig i rullstolen. Och jag går in för att hjälpa henne till rätta. Och det är det enda jag gör. Det nu stämmer det du säger. Varför har du inte berättat det tidigare? Men jag vet inte. Jag tänkte att jag kanske hade någonting med saken att göra i alla fall. Att någon hade kommit in dit. Att det fanns kvar morfin i sprutan. Och jag vågade inte. Jag är nyexaminerad och precis börjar jobba här. Då är man rädd hela dagarna att man ska göra fel. Hej Martin. Va? Okej.
Ja, okej. Okay. Hej. Jag tror dig. Om jag säger till dig att din mor dog en helt naturlig död. Det fanns inte ett spår av morfin i hennes kropp. Det är inte sant. Du kan få se rättsläkarens protokoll senare. Din mamma dog för att hon led av en mycket allvarlig sjukdom. Ovanpå det fick hon lunginflammation. Hon kunde inte andas. Hon kvävdes. Det fanns ingen som försökte ta livet av henne. Ingen läkare och ingen annan heller. Det låg en tom morfinspruta på hennes rum. Den injicerades inte i henne. Och varför larmade hon aldrig i så fall? Hon kanske inte hann. Eller kanske inte ville. Så om du hade velat hämnas så känns det väl lite onödigt just nu, va? Eller hur känns det? Va? Känns... Ni ljuger. Inte så bra. Ni har snackat ihop er. Testa det här på mig. Tror ni inte att jag fattar det? Som sagt, du kan få läsa rättsläkarens protokoll. Jag har inte gjort det. Ni kan inte låsa in mig för någonting jag inte har gjort. Ni är så jävla fel ute. Det var jag som anmälde den där jävla läkaren. Kolla upp honom istället och hans snuskiga jävla privatliv och lämna mig i fred. Jag har ingenting mer att säga till er. Jag skulle vilja prata med min klient i en rum. Ja visst, vi tar en kort paus i förhöret. Vi skulle behöva en längre paus. Han är yr och mår illa. Jag tror att han har suttit lite för många timmar så att han kan behöva äta och vila lite. Lite massage kanske också. Lite vadå? Massage. Och varför skulle han behöva massage? Det är bra, vi fortsätter lite senare. Tack. Vad säger du, ska vi också äta en bit? Jag är inte hungrig. Det blir du. Kom nu. Här är de där listorna du bad om. Vad är det? Bergström, tack. Hur fan kunde ni missa och upplysa oss om att det fanns ett paket kondomer i Johan Fors klädskåp på sjukhuset? Öppnat och påbörjat. Nej, jag skojar inte. Vilken nya kille. Då tycker jag att han ska försöka skaffa sig ett annat jobb. Vi kanske ska ta den där lunchen nu i alla fall. Vem har sagt det? Det har ingen roll, är det sant? Det har väl egentligen inte ni med att göra, tycker jag. Det här är en mordutredning. Vi förutsätter att du vill samarbeta, annars kommer vi tycka att det är jävligt märkligt. Vi hade ett förhållande. Men han var gift. Ja, han var ju det. Men nu är ju det här ännu märkligare. Johan ringde dig strax innan han dog och du säger att du blev sjuk och gick hem. Ja, men jag gjorde det. Det har ni väl kollat? Det är ju bara att du lämnade avdelningen, inte själva sjukhuset. När exakt var det? 11:00. Jag vet faktiskt inte om den var 5 i eller 5 över. Nej. När han ringde dig, vad ville han? Vill han ses uppe på taket? Nej! Vad ville han då? Det fick jag aldrig veta, eller hur? Martin Bäck, polisen. Det kanske skulle vara bättre om vi kunde prata oss vid någon annanstans. Jag vill helst inte gå ifrån, Sofie. Jag förstår. Hur är det med henne? Hon sover mest. När hon är vaken så vill hon inte prata. Jag sitter här och håller henne i handen. Vad var det ni ville? Jag har fått reda på att Johan hade ett förhållande med en annan kvinna här på sjukhuset. Kände du till det? Eller misstänkte du det? Nej. Vem är det? Jag tror att det är bäst att vi ställer frågorna.
Och nu måste jag fråga dig igen. Du förstår säkert varför. Var var du någonstans natten då Johan dog? Herregud. Jag var hemma. Jag var hemma. Någonstans här måste han ju vara. Klockan 10 låser de, så antingen så har han gått in helt obemärkt någon gång innan dess. Eller så har han ringt på och blivit insläppt, men det är ju vakten inget minne av. Det här är enda stället som man kan ta sig in på sjukhuset på natten. Ja, allt annat är låst och larmat vid den här tiden. Så jag tror inte att jag pallar mer ikväll. Nej. Men då vet vi i alla fall vad vi ska göra imorgon, förutom att gå vidare med Petter. Han kanske är lite mer samarbetsvillig efter en natt i häktet. Är det den här Vibeke? Eva tror jag att vi kan avfärda. Även om hennes alibi är lite... Jag menar, dottern kan ju inte vara säker på att mamma låg och sov hemma eftersom hon sov själv. Eva kanske ljuger. Eva kanske tvingar sin dotter att ge en alibi. Det kanske var därför hon klappade ihop. Eller för att hon är chockad. För att pappan är mördad. Eller så är det dottern själv. Varför kan det inte vara hon? Vad skulle hon ha för motiv? Ja, vad som helst. Hennes pappa kanske utnyttjat henne sexuellt. Ja, det. Vi ska prata med henne så fort hon är lite mer talbar. Men just nu tror jag i alla fall att det är Vibeke som är den intressanta av de två. Hon var Johan Fors älskarinna. Det är ju ingen otrolig tanke att tänka sig att de har grälat och att hon har knuffat till honom. Skaffa sådana där så kanske du slipper huvudvärken. De finns ju på macken. Alltså, inte de där hittar du inte på macken. Godnatt. Martin. Foxtrot. Vilken kontakt. Det gillar de. Jag var en jävel på att dansa när jag var grabbet. Jag ser det. Du har inte ångrat det där? Nej. En annan gång. Okej. Okay. Godnatt. God natt med dig. Gunvald, vad heter den där säkerhetsvakten? Killen i entrén, du vet. Ja, jag vet vad klockan är. Jag är ledsen, men kommer du ihåg honom? Ingen du minns att du har släppt in? Eller att du såg honom komma in på sjukhuset innan du stängde? Nej. Men jag såg han på parkeringen. På parkeringen utanför sjukhuset? Ja, han satt i en bil där rätt nära entrén. Jag är säker på att det är han. Jag har bra minnen för ansikten. När satt han där? Var det före eller efter att Johan Fors kom in? Efter, för att jag vet att jag tog en bensträckare då. Framme vid glasväggen, liksom vid dörrarna.
Man blir ju rätt less på kvällstidningarna efter ett tag. Menar du alltså att han aldrig gick ur bilen? Nej. Är du säker på det? Ja, som sagt, jag traskar ju omkring det fram ett bra tag. Säkert en kvart, 20 minuter. Undrar vad det var för Nisse som bara satt där. Men du tittade på honom medan den här patienten eller rodmannen kom ut till dig? Svar, ja. Och den patienten kom till dig direkt när han hade sett kroppen slå mot marken? Ja, killen var ju helt chockad. Han kunde ju knappt prata. Tack ska du ha. Vad bra att vi fick reda på det här. Mm. En sak till bara. Är det här möjligtvis en person som du känner igen från samma kväll? Ja, jag känner ju igen henne, men jag vet inte om det är från den kvällen. Du minns inte att du släppte ut henne eller att du såg henne lämna sjukhuset strax innan Johan Fors kom? Nej, tyvärr. Det har jag ingen minne av. Ja, men då ska vi be att få tacka så mycket. Mm. Du hittar ut själv, va? Ja. Ja. Tack. Hem till morsans säng. Du var alltså aldrig uppe på taket? Ni sågs inte där uppe? Nej! För du blev ju sjuk och gick hem. Men så blev det bråk. Han ramlar, slår i huvudet, dör. Eller så var det så att han inte längre ville skiljas från sin fru. Han ville göra slut på er relation. Det... Eller så var det något helt annat som skedde där uppe. Så gick det lite vilt till. Det hjälper inte att du är oförskämd. Om du nu inte har någonting att göra med Johans död, varför har du inte berättat för oss att ni hade ett förhållande? Men det var precis det här. Jag är ledsen att jag inte sa som det var, men... Jag förstår att det inte ville vara så bra för mig. Det kan man lugnt säga. Jaha, så du är här ibland också? Ja, ibland så kryper jag ut ur krypten. Hur går det för er? Du har möjligtvis inte hittat några kvinnospår på Johan Fors. Som vadå? Ja, jag vet inte, men det verkar som om han har haft något utomäktenskapligt för sig. Oj, inte med sina stackars patienter, hoppas jag. Nej, det tror jag inte. Hans fru finns säkert lite överallt på honom. Äkta par kryllar av varandras DNA. Jag har inte hittat någon, men jag lovar att titta ifall jag har missat något. Ja, vad bra. Mm. Jag är inte rädd på att det ska kännas så mycket efter att hon har flyttat. Jag vet att hon är kompetent och social och har valt det själv. Men det enda jag tänker på är att hon sitter ensam i den där lägenheten och känner sig olycklig. Men du, det kanske är precis tvärtom. Mm. Det är just det som är den stora skräcken. Nej, men det är inte lätt. Jag minns hur det var. Jag gick till och med hem till min dotter någon gång med en film och mat. Jag trodde hon skulle bli jätteglad. Men det blev hon inte. Nej, tvärtom. Jag tror hon blev ganska besvärad. Hon hade lägenheten full av kompisar som satt åt middag. Det var snarare hon som blev oroad, tror jag. Hur är det med dig, pappa? Mm. Vad heter hon? Lovisa. Och din? Inger. Mm. Har du flera barn? Nej, bara Inger. Vad säger du, ska vi dricka kaffe någon annanstans? Vilken genial idé. Ja. Ja, det blev ju ingen gourmetlunch direkt. Nej, det var bra. Och det är skönt med lite frisk luft när man sitter inne hela dagen. I kryptan. I kryptan, ja. Det är väldigt trevligt. Jag skulle gärna göra om det. Ja,
Detsamma. Ursäkta mig. Ja, det är Martin. Det var inte Vibeke. Hon lämnade sjukhuset 10:55. Okej. Du, det här ambulansintaget, det låser de väl inte på natten? Inte vad jag vet. Borde det inte finnas övervakningskameror där också? Tror du hon har gått in där? Nej, jag tror inte att hon gick ut och smet in den vägen. Jag tror att det är en annan person vi ska leta efter. Eva Fors? Ja, just det. Hon måste ha tagit sig oerhört snabbt. Det är till sjukhuset. Kan du ta reda på om de har fler än en bil? Om de inte har det så kolla med alla taxibolag. Och så har du avgivit mig. Yes. Bra, tack, hej. Jag är ledsen. Ingenting. Ja, vi går en bit till. Ja, men hinner du? Ja då. Ingenting? Prova någon gata i närheten då. Det är inte säkert att taxin beställdes hela vägen fram till huset. Fors. Är det inte så att du mycket väl kände till att din make var otrogen? Eller åtminstone misstänkt att det var på det viset? Du tog inga sömntabletter. Du följde efter din make till sjukhuset. För att konfrontera honom och så blev det bråk. Så gick det som det gick. Är det inte så att Sofie trodde att du var hemma för att du var där när hon somnade och sen var du där när hon vaknade? Om det nu rent av inte är så att du har tvingat henne att säga att du var hemma. Jag förstår faktiskt inte varför jag ska behöva sitta och lyssna på det här. Det gör du inte. Nej, jag behöver vara hos henne. Hon mår inte så bra. Varför tror du att det är på det viset då? Vad fan menar du med det? Hon kanske kände till allt det här. Du åkte taxi från hörnet Magnebergsvägen och Gamla Tyresövägen klockan 23.08. Och 23 minuter senare så var du framme vid sjukhuset. Va? Taxin var beställd i namnet Fors. Från er hemtelefon. Det var inte du som satt i taxin. Hon verkar ha försvunnit från avdelningen. Kan hon ha åkt hem? Jag vet inte. Gå bort från kanten. Jag älskar dig, Sofie. Jag älskar dig också, mamma. Det var inte meningen.
Jag ville bara inte att han skulle lämna oss. Om du nu älskar din mamma, varför vill du lämna henne? Det är ju ni två. Det finns förlåtelse. Kom. Tjenare Martin. Tjena. Du ger mig ett handtag, va? Ja, så det är dags nu. Jajamensan. Med sång i hjärtat och rent in under, som morsan sa. Vad i hela fridens namn har du i den där väskan? Jag måste ha lite att bjuda på i hytten, fattar du väl, Martin? Du menar om spriten skulle ta slut på färjan? Passar det så att det inte växer mossa på löken, Martin? Det är ingen som tackar dig för. Du ska få höra allting sen! Sitter du här? Ja, tyckte inte jag behövde gå på den där kursen. Social kompetensutveckling i din arbetsgrupp. Det där kan ju jag redan. Är det slut med huvudvärken? Snygga. Tack. Hur sätter det? Att man inte blev journalist. Ska vi ta en kaffe? Ut i friheten. Snygg. Möte. Nej. Thank you.